Jan Blomgren, professor i tillämpad kärnfysik, författare till en bok om Sveriges elförsörjning och jobbar nu mera som konsult, har lämnat den akademiska världen. Jan, till att börja med, vi är inne i en otroligt dramatisk period när det gäller energiförsörjningen med jättehöga priser, framförallt i södra Sverige. Och den stora övergripande frågan är förstås, vad beror detta på? Som alltid så är det en kombination av flera faktorer. Dels har vi omvärlden, där har elpriserna gått upp kraftigt. Beroende på att när världen startade om efter covid, då fick vi en brist på gas. Sen har den bristen blivit ännu större på grund av kriget mellan Ryssland och Ukraina. Det började inte där, men det har gjort problemet värre. Men sen har vi också problem på hemmaplan. För några år sedan hade vi så mycket elproduktion att vi kunde exportera maximalt till resten av världen och ändå förse Sverige med mycket billig el. Då blev vi immuna mot priserna i omvärlden. Men sen har vi minskat elproduktionen i Sverige och fått en sämre överföring av el inom landet. Det gör att nu påverkas vi av priserna från övriga Europa på ett sätt som vi inte gjorde fram till för ett par år sedan. Så att det finns ju lite två linjer här. De som menar att vi är helt i händerna på utländska priser och de som menar att det här är skapat av oss själva av politiska dåliga beslut. Du menar att det är, båda har lite rätt och båda har lite fel då, så att säga. Ja, det, när du har ordet helt, det är det som gör det fel. Det är en kombination av de två. En annan problematik är ju, som vi också får läsa om i tidningen hela tiden, att det är enorma skillnader mellan norra Sverige och södra Sverige. Vad är förklaringen till det? Ja, det är precis samma sak, fast det syns på ett annat sätt. Det är så att den elproduktion vi la ner i södra Sverige, det är inte bara så att vi förlorat en viss mängd energi, utan de anläggningarna var också med och kontrollerade det svenska elnätet. Vi styrde det svenska elnätet i ganska stor utsträckning från dem. Och det gör att idag har vi inte lika bra överföring av el inom landet. Så det är inte bara så att vi tappar energin, vi tappar också möjlighet att överföra från Norrland till södra Sverige när vi har lagt ner de anläggningarna i södra Sverige. Och där har du grunden till de stora prisskillnaderna inom landet. Och det där är ju intressant, det du är inne på nu. För det handlar ju om att vi saknar de här kraftfulla energikällorna som stabilisering som vi kan läsa om. Kan förklara det? Alla elsystem i världen i stor skala, de är byggda på att du har planerbar energi. Stora och tunga anläggningar som producerar mycket el. Och att de är stora och tunga gör elnätet stabilt. Men det är också så att alla sätt att göra el är inte lika. Små generatorer, de är byggda på ett annat sätt än de stora. De stora, de har också en massa olika styrningar som vi kan strunta i och gå in på detaljerna här och nu. Med sånt där som reaktiv effekt och allt möjligt annat. De kontrollerna sitter i de stora, tunga generatorerna. Och när vi nu har plockat bort ett antal sådana i södra Sverige så förlorar vi möjlighet att, populärt uttryckt, trycka strömmen dit vi vill ha den. Och det kan du inte ersätta med 1000 små generatorer, för de är inte byggda på det sättet helt enkelt. Så det är olika teknik i grund och botten. Om man bortser då från påverkan av de här europeiska jättehöga priser och gas och så vidare och tittar på Sverige, så hävdar ju du att vi 40 år, tror jag du sagt, har gjort massor med fel som har bäddat för det här. Kan du utveckla det? Det är att vi har lagt ner stort och tungt. För att du ska få ett väl fungerande elnät så behöver du ha ett antal anläggningar som är stora och tunga, som ger stabilitet i systemet och som gör att systemet blir planerbart och kontrollerbart. Men sen är frågan, vad är då stort och tungt? Ja, då finns det då antingen de tre fossila, det är kolkraft, gaskraft, oljekraft, om vi tar dem i storleksordning i världen, det är vattenkraft och det är kärnkraft. Om vi nu inte vill ha fossilkraft, då har vi vattenkraft och kärnkraft kvar. Sen den här stabiliseringen, den måste ligga på olika ställen i systemet, du kan inte ha allt på ett ställe. Det gör att vi kan inte bygga en ny stort vattenkraftverk i Norrland för att stabilisera Skåne, utan det måste ligga i södra Sverige. Men i södra Sverige finns det ingen vattenkraft kvar att bygga ut i stor skala. Ja, då finns det bara kärnkraft kvar. Men grejen är inte att det är kärnkraft, utan att det är stor och tung kraft. Det skulle vara alldeles utmärkt om vi byggde kolkraftverk istället, men det vill vi inte av andra skäl. Och det är här vi har hamnat nu då, att det är många som inte vill ha kärnkraft. Men det är svårt att hitta någonting annat som ger stabiliteten och kontrollerbarheten i södra Sverige. Idag handlar ju, Jan, väldigt mycket om diskussionen kring vindkraft, inte minst
havsbaserad vindkraft, väldigt stort hopp sätts till det både i Sverige och Europa. Vad tänker du när du hör hela de argumenten? Återigen, i Sverige så har vi pratat väldigt mycket om hur man ska göra el. Vi har pratat lite grann om hur man ska använda el och vi har pratat nästan ingenting om hur elen ska komma från produktion till användning. Och det här det går snett och det gör det också i det här fallet. Havsbaserade vindkraftverk kan producera en massa el, en massa energi totalt sett. Men de hjälper inte till att få elen till rätt ställe. De stabiliserar inte upp elnätet i särskilt stor utsträckning. Så att det kan ge oss mera energi totalt sett, ja, men det löser inte stabilitetsproblemen och det löser inte överföringsproblemen på ett bra sätt. Mm. För när det gäller det här överföring då från norra till södra Sverige så tänker man ju ofta, tycker jag, att ja, det är problem med kablarna. De är inte tillräckligt kraftiga och stora och många. Men om jag lyssnar på dig så är det inte där problemet ligger. Nej, det är helt enkelt så att vi hade mer förmåga att flytta el för några år sedan. Men i och med nedläggning av 4 kärnkraftverk i södra Sverige så har vi tappat överföringsförmåga. Så den stora överföringen från Lappland och ner till södra Sverige, den går inte på full fart. Det finns plats i kablarna, men vi törs inte köra den på full effekt. Därför att vi kan inte kontrollera flödet lika bra som vi kunde för några år sedan. När det gäller då framförallt vindkraft och solkraft så måste man kan ju inte lagra energi, men det finns ju ändå en hel del nya teknologier, batteriteknik inte minst, som man sätter ett stort hopp till att man kanske ska kunna lagra. Är det befogat att sätta stort hopp till sådana teknologier, tycker du? Nu är jag rädd att jag får vara den där surgubben igen som drar fram en massa siffror. Alla batterier i hela världen 2021, allt som producerades, skulle man sätta det i det svenska elnätet, då kan vi lagra 2 dygn. Men då blir det inga Teslor och ingen annan i hela världen får köpa ett enda batteri. Redan här kan man ju se att kapaciteten räcker inte. Det finns inte så mycket batterier. Batterier kan vara intressanta för punktinsatser. Att klara effekttoppar under en kort tid i en stad eller någonting sånt. Men att det skulle användas på en nationell skala för att balansera upp hela Sverige. Nej, så mycket batterier finns det inte och kommer inte att finnas heller. När det gäller de här stabiliseringsmekanismen som är så vanligt, så som du säger, det behövs stora kraftiga energikällor. Då tänker man, finns det inga andra möjligheter med ny teknologi att lösa det på? Jo, man kan komma en bit på vägen. Men nu får jag vara lite elak igen här och säga att det finns 2 sätt att lösa ett problem i världen. 1. Gör rätt från början så slipper du problemet. 2. Gör fel från början och rätta till det hela efteråt. Att ha stor och tung produktion i botten, det är modell nummer 1, då uppstår inte problemet. Men det finns, om du nu har gjort fel här, va, så att du har ett instabilt elnät. Det du kan göra är att stoppa in stora och tunga svänghjul och liknande som stabiliserar upp nätet. Men det kräver energi och det kostar pengar. Och det är liksom straffet för att du inte gjorde rätt från början. Så vissa av de här problemen vi har går att lösa på olika sätt och vis, men det är betydligt dyrare, det är mer komplicerat och det blir inte lika bra. Från att ha legat ganska konstant i många år så spås ju nu elkonsumtionen explodera de närmaste decennierna, kanske upp med 50% eller kanske ännu mer. Vad tänker du när du hör de prognoserna? Är det rimligt? Det du har läst i tidningen, det kommer inte att ske. Det vill säga, de planer som har presenterats, Det har väldigt mycket varit önskedrömmar. Jag kan mycket väl tänka mig att vi får en expansion, men inte så kraftig och inte så snabb som man har diskuterat i media och tidningarna. Jag kan inte se att det är möjligt att genomföra detta. Och jag är villig att spela på det på Ladbroke som saken också. Inte för att jag är emot det. Jag skulle gärna se en elektrifiering av stora delar av samhället där vi idag använder fossila bränslen på olika sätt och vis. Men det sätt som har presenterats på hur det ska göras bedömer jag vara orealistiskt. Så baserat på det du säger, vad tänker du när du läser om alla de här enorma planerna på att producera fossilfritt stål och så vidare i norra Sverige som kommer ju kräva gigantiska mängder elektricitet? Ja, jag tror som sagt var inte att det är realistiskt. För det handlar om det är att de projekten ska alltså göra av med lika mycket el som hela Finland. Man ska alltså bygga ett nytt Finland i Sverige klart till 2040, det är 18 år dit.
Och om man vet hur lång tid det tar att bygga stor kraftproduktion och att bygga elnät. Det tog 24 år bara att bygga överföringen från Närke och ner till Skåne för att ersätta Barsebäcksverket. Att vi skulle bygga ett nytt Finland inom Sveriges gränser på 18 år, det tror jag inte kommer att ske. Jan, det låter på dig, jag kanske har fel, men som du tycker ändå att kärnkraft är en väldigt viktig och central del av lösningen. Har jag rätt i det? Nej, du har alldeles rätt. Och det är ju genom att alternativen är ännu mer osmakliga. Första alternativet är att vi fortsätter att ha en svajig överföring inom landet. Det är alltså, gemene man upptäcker inte det, för de får el i sina två hål i väggen när de ska ladda sin mobil. Men det är alltså så att Sverige bryter hela tiden mot EUs överenskommelser om vårt elnät är för svagt enligt EUs standard och övriga EU är sura på oss för det. Antingen fortsätter vi att köra på det viset, eller så bygger vi planerbar elproduktion i södra Sverige. Och det är inte jag som säger det, det är Svenska Kraftnät som har sagt det hur många gånger som helst. Men jag räknade upp de fem alternativen. Och utav dem, ett är omöjligt, vattenkraften finns inte. Ja, sen har du att välja på fossilkraft eller kärnkraft. Pick your choice. Men något av det behöver du om du ska få en bättre elsituation i södra Sverige. Apropå kärnkraft så sätts ju en hel del hopp i vissa kretsar kring de här nya små modulära reaktorerna som det kallas för. Är det befogat att sätta stort hopp till dem och vad är det för något egentligen? Jag brukar säga att jag är en positiv skeptiker. Jag är både fysiker och affärsman. Fysiken i mig tycker väldigt mycket om lite mindre kärnkraftverk än de vi har idag. Det är lättare på många sätt och vis att bygga en väl fungerande anläggning utifrån fysikaliska naturlagar. Men sen har vi ekonomins lagar också. Och det är i allmänhet billigare att bygga en stor anläggning än många lite mindre med totalt sett samma kapacitet. Och där hamnar vi. Det här med små modulära reaktorer är för övrigt ett väldigt farligt begrepp. Därför att det betyder egentligen två ganska olika saker om man blandar ihop det. Det ena är ta dagens kärnkraftverk fast bygg dem helt enkelt bara mindre. Den tekniken har vi. Det är bara att sätta igång och bygga. Men sen betyder det också ganska revolutionära förändringar där man istället för att ha vatten som kylmedel så har man flytande metaller och allt möjligt annat. Det är mera forskningsgrejer. Det är sånt som kan bli intressant om 20-30 år, men som inte är aktuellt idag att en riskkapitalist finansierar. Om vi ska sammanfatta lite, vi har ju haft en valrörelse, energifrågan har legat väldigt högt upp på dagordningen. Vad i dina reflektioner, vad tycker du är de stora felen man gör i debatten idag? Ja, de stora missförstånden är att vi inte har tänkt på hur elnät fungerar. Vi har pratat om produktion och jag tror man har en mental bild i huvudet av att det räcker med att göra el och så stoppar man in det elnätet och sen löser sig alla problem. Men så är det inte. Va? Mm. Det är inte som vatten att den rinner till den lägsta punkten, utan det krävs ganska mycket för att elen ska hamna där man vill ha den. Och där har vi misshandlat systemet ganska hårt. De anläggningar som var genomtänkta för att pressa elen till rätt punkt i landet och så, de har vi i stor utsträckning lagt ner och det orsakar rätt mycket problem. Men med det sagt, det största problemet som jag ser det är att vi har gjort detta till en fråga om ideologi istället för rationalitet. Det är inte så att man har tagit in kloka personer och sagt att ge oss ett elsystem som funkar så bra som möjligt. Utan man har sagt att av ideologiska skäl är vi motståndare till tekniken X. Den ska inte vara. Vi tycker väldigt mycket om tekniken Y och den ska vi satsa på oavsett om detta ger oss ett väl fungerande energisystem. Och det är liksom grundbulten i det hela. Sista frågan, Jan. Om du får spekulera lite när det gäller just elpriser. Tror du att vi kommer få se ännu högre elpriser i Sverige? Fegt forskarsvar. Det kommer inte att bli lägre. Det kan mycket väl bli högre. Och de sätt på vilket det kan bli lägre är väldigt osmakliga. Därför att nu har vi så höga elpriser att stora delar av Sveriges industri är hotad nu. Och det är inte bara stora företag, det är även små företag, det är bagerier och liknande som har en hög elnota. Man kan tänka sig att stora elanvändande industrier, stålverk och liknande, faktiskt stänger ner för att det är för dyrt med elen.
då kommer elpriset att gå ner därför att du har färre användare. Men priset för att få ner det låga få ett lägre elpris kommer ju vara oerhört högt i arbetslöshet, förlorade nationalinkomster och liknande. Så jag är rädd att det finns ingen enkel quick fix som snabbt gör att vi får en bättre situation. Alla lösningar är osmakliga.